Tjena, Sajsaren, och en Gindium och idag blir det fortsätta igen på The Walking Dead Survivor Instinct. Och ni ser, jag har rakat mitt kägg och min skalle. Det var värt det, för jag gjorde värsta delen med morsan. Om jag rakade skägget skulle jag få en klippning som jag fick. Så fick jag en massa nya kläder som jag har på mig, en ny tröja här, eller en t-shirt. Skön som fan. Så ja, i alla fall, The Walking Dead Survivor Instinct fortsätter nu. Med mig, Cytrus. Indian från Gästikland. Sist jag körde så, jag kommer inte riktigt ihåg. Ni ser, jag fixade en ny ram också, eller kompan gjorde en ny ram åt mig. En liten blodig ram till, jag tänkte ha den till alla så här zombiespel och sånt där. Jag har nästan bara kört en sån zombiespel på min kanal, för jag tycker det är så jävla kul. Ja, nu ska jag ta oss dit. Sist vi kör, jag dog fan sist vi körde. Så se hur långt vi kommer nu. Okej, nu ska vi hitta fuel. Tryck på kniven, alltså. Fixa tempor lite, så. Okej, sen så. Oh, jävlar, det här var ett nytt ställe. Massa bussar. Det måste vara en skola här då. Ingen aning. Vi smyger på den här. Kolla in här, vet du nu. Hatcha! Den här kan vi inte komma till mig igen. Nej, går inte. Det var inga zombisar. That's what I need. Så. Ja, som sagt, här har jag aldrig varit. På det här stället. Kommer upp den här, tror ni? Wow! Okej. Vi sticker upp den. Oj, oj. Oj, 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 oj. Oh! Boom! Bro. Måste komma in här igen med. Okej. Okay. Jag är inte förkyld, jag fick bara lite i vägen då. Åh, jävlar! Åh, shit! Åh, one shot direkt. Jag måste fixa mig på att han sa. Sådär. Ja. Vi får se. Men, ja, driver du. Sen så tänkte jag på det där borta när jag tog upp massa mat och sådär. Eller grejer. Undrar om inte det måste ta saker. Vad är typ minst ovärt att ha liksom? Det kan vara flaskorna liksom. Så. Oh, det är ljud med där. Den här är asbra. Oh shit. Så jag kan ta upp de här jävla skotten här. Eller vad det är för något, vet fan. Nej, slut. Eller slut, fullt menar jag. Kom här, kom. Boom. Think you're tough man, men I'm tougher. Åh, oh, jävlar. Fan, det här är så jävla uppe. Jag kunde ta upp i alla fall. Åh, oh, jävlar. No. Ingen bensin här inne, vad snål de här. Fan är bensinen? Vart är bensinen någonstans? Det här har vi. Jättemycket bensin. Där borta också bensin. Aj! Inte schysst. När jag träffar om Rick och de här, jag vill typ träffa dem, ja. Det kanske man inte gör på det här spelet, man kanske bara handlar liksom om det här innan man träffar Rick och gänget. Fuel found. Ja, men jag vill ju ha mer fuel så jag kan åka ännu längre.
Skitsamma. Jag tar lite HP medan jag springer här. Mums. Skjutskott på näven. Boom! Jag är grym på det här. Jag har fått all skill från COD. Jag har nog grym hjälp på COD nu alltså. Jag är sjukt grym. Så. Inventory. Ja. Vi backar. Så. Keep driving. Ja, så ska jag bara. Så jag kommer komma kanske. Nej, jag kommer inte komma långt alls. Det är som vanligt. Va? Search area. Ja, jag kan söka lite så får jag mer bensin. Jag behöver fortfarande, vet du, jag kan lägga in lite grejer i vägen här. Typ... Den där, nej. Fuelen kan jag... föröver. Macheten kan jag föröver. Nähä. Varför går inte det för då? Okej. Visst! Vi går ut då! Vi går ut då! Åh jävlar, zombies direkt. Känner så där då. Det kan inte vara skönt för någon jag slägger bara direkt liksom så här. Det var ganska coolt ställe tyckte jag. Nej! Jag puttar man iväg den, sa ju man. Det var snabbare sådär, så det är fan jag så. Ingen bensin där. Han var död. Smyger där sen. Slipper aggro. Åh jävlar. Och lite fuel man hittar på hela... Oj. Lite mer fuel. Tjena. Det var ganska mycket fuel här. Nu borde det räcka hela vägen. Tycker jag. Det finns inga superzombies som man kan möta, såna här supermuterade zombies här liksom. Det ska vara coolt. It's far enough. Okej. Okay. Kolla, zombies har försvinner. Kommer bara patron. Den gick fan. Det gick! Fast det fanns ingenting här. Det är zombies här döda. Oh! Kom han ifrån! Eller hon menar jag. Jävlar vad ska jag med hjälp med. Det var en jävligt massa zombies här. Jag kan skjuta dem. Men sensen är helt CP. Sen sköt de här jävlar. Åh jävlar! Jag måste sönder det där. Väckte hela... Oh shit! Väckte allihopa här! Jag behöver verkligen... Oh tjena! Bensin. Tjena. Åh jävlar. Help stod det där. Inte det där. Jo. Så vi ska kanske hjälpa någon här.
Jag gick inte ens upp. Det finns ingen ovanvåning då. Man får gå upp. Tjena. Oh, nice. Survivor. Our car was attacked. I got my folks. I ran, but... I don't know where to go now. Everyone I know is dead. Please take me with you. Please. Of course, I'll take you, my friend. Please take me with you. Ja, det är lugnt. Kom hit då. Kom. There already. Jag måste ta för löften då. Kanske för löften ändå. Så många kommer det? Hur många som helst? Det har varit lite mer intressant att spela spel bara för att... jag visste inte att man kunde hitta folk. Kunde rädda. Men så måste ni dumma huvan. Tjena. Upp, in med nu. jaha. Vart är hon då? Hon som har rädda en till här inne. Oh! Så ja. Det var ingen som levde här inne i alla fall. Men det är det, hur får man in henne liksom? Jag vill få med henne ja, nu typ. Så ser man typ glömmer henne liksom bara. Tjena. Hörs då. Hon kanske hänger med ändå liksom. Jag vet inte. Jag undrar om jag kan hugga sönder de här då. Jag kunde. Och jävla vilken hugg. Vad fan? Så. Jag ska gå in och kolla om det finns fler folk. Det är bra att ha survivors med sig. De hittar saker åt den. Locked. Kan man inte slå sönder den? Nej. Klart man inte kan det. Gå in hit och kolla. Här var det ingenting. Här var det bara zombiesar. Vad har jag lampan på för? Jag sticker ifrån en fan. Ja. Kolla här. Tjena. Men vad fan spånar det zombies hela tiden då? Det ser ut som att man ska gå dit i alla fall. Ta bort den här jäveln ur vägen. Så! Perfekt! Sticker till bilen och kör ifrån. Liv. Yes, vi fick med survivorn. Inte mer bensin också, det är jävla bra alltså. Kommer stanna här precis vid, ja. Vid korsningen. Och här dog jag sist. Det här stället dog jag sist. Fan, är Survivor någonstans då? The fuck? Hon kanske inte hjälper till här vid sina ställen. Tänkte ge henne ett vapen, ja men. Nej, nej. Okej. Okay. Hitta mer bensin. Jävlar! Helvete, vad mycket zombisar. Det är lite mycket bensin här. Slipper man hämta sen. Här dog jag sist så nu är alla. Shut up and drop down. Yeah, yeah.
fuck?